diak, men tror att jag blir gammal också. Nej. Men du blir gammal. Pappa Lars. Jag vet inte. 80 år. Ja, men inte nu. Ja, men inte nu i alla fall. Nej, tror jag inte det. Ja, men inte nu i alla fall. Snart. Sen. Om man är 3 år, då får man vänta om man är 4 år. Men inte nu om jag träffar någon människa. Men inte nu. Ja. Ja, bra. Tror att det är en Barbie. Vad tror du det är, pappa Lars? Inte du kanske trycker in någonting. Prata högre än sin. Ja. Ja, men var bor du någonstans?